Jo, hösten 2015 så kom det väldigt många människor till vårt land, och Sverige var inte beredda för att hantera situationen på bästa sätt. Det var anledningen till varför jag valde att gå denna kursen. Jag har ett väldigt brinnande intresse för människors rättigheter och jag tänkte starta en förening som skulle inrikta sig för asyl och migration. Men jag ville gärna få mer kunskap och lärdom innan jag skulle sätta igång det. Jag valde kursen för att kursen handlar om mig. Trots en akademisk examen i globala frågor så kände jag inte att jag hade en praktisk erfarenhet. Och detta var en hjärtefråga för mig, och jag kände att det var därför den här kursen passade perfekt. Då får jag både praktisk erfarenhet i min hjärtefråga. Framförallt så har jag lärt mig mycket praktiskt. Det är första gången jag läser en kurs som liksom förklarar och beskriver och berättar och visar hur det är rent praktiskt i verkligheten. Den ger väldigt mycket om både i praktiken så får man träffa människor som befinner sig i asylprocessen, och så får man lära sig mycket teoretiskt om lagar. Det är en bra kurs som ger mig verktyg för hur jag kan bemöta mina medmänniskor som har tagit sig hit. Och så hur jag kan på bästa sätt bidra. Det var inte alls som jag förväntade mig. Jag tyckte att det här gett mig mycket mer. Jag visste att jag hade ett brinnande intresse för de här frågorna, men genom allt vi har gått igenom så känner jag nu att jag vill ägna mitt liv åt det här. Så viktigt är det här för mig. The whole school is very rolig and it's very nice to be here. People are very warm and you can live what you study. Nu finns chansen. Det är bara att gå den här kursen. Då har du verktyg för att kunna bemöta dina medmänniskor, men också få djupare kunskap om vad asylprocessen innebär och hur den fungerar i praktiken.